Välkomna till en julhälsning från Tensta kyrkan. Jag heter Petri Kinnonen, jag är pastor och föreståndare för Tensta kyrkan. För sång och musik kommer Emil Pettersson, Marcus Pilenvik, Göran Pettersson att medverka. Bakom kameran kommer Nathanael Andersson att vara. När juldags morgon glimmar, jag vill till stallet gå. Guds son i nattens timmar, där vilar upp på strå. Guds son i nattens timmar, där vilar upp på strå. Välkommen hit till jorden i signad juletid. Du till julevangeliet. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinus var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan det befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av förfäran. Men ängel sa det till dem: var inte rädda, jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud, och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sade herdarna till varandra: låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta.
De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad det hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sade. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var som det hade sagts. När jag tänker på julevangeliet så är det tre saker jag tänker främst på. När Gud närmar sig oss så är budskapet att vi inte ska vara rädda. Sen när vi tar till oss budskapet är att vi omfamnas av en viss glädje och en frid i våra hjärtan. Vi märker att vi har mött Gud. Så är det med Jesusbarnet i krubban. Att redan där så förmedlar han både glädje och frid. Men idag så är det så att när vi tar emot och har en tro på Jesus Kristus så är den glädjen och friden tillgänglig oss alla. Amen.